Jag var med på mycket. Jag var med på det mesta, kan jag ta dem för det. Jag var med på det mesta, gosse. Det är fan vad mycket jag var med på. Ja. Men det... jag är gammal, vet du. Var det någon mer bögar där då? Nej, ja, jag visste att det var bögar. Jag tänkte fan, det skulle vara nässor. Det är jävla på att tänka. Det var bara två stycken. Ja. Det var bögar på den min. Man tänkte på den min. Nej. Så runkar han kuken åt varandra. Det var kanske han runkar kuken åt mena. Vet du fan, tänkte jag på det. Och snygge för en timme. Tänk att vad jävla snygge för en timme. Och gå på sådana jävla grejer och snubbe. Du kan kunna för fan bli gift. De är så jävla snygga i det. Det är någon grön jävla böcker. Ja. Sexig som förvandlar förstår jag. Men det är bara sådana jävla luder förstår. Det får ingen kar av dem. De ska bara knulla. Ja. Det är som jag ska vara. Det har varit två dygn där. Det är jävla två dygn. Och så ska vi åka doska därifrån. Då kom det en folkvagn nu. En 25 hästars folkvagn. Sju sitser. Då har aldrig sitt i Sverige. Nej. En sju sitser vanlig jävla folkvagn. Det var en 25 hästars motor. Det var en taxi. Ja. De har förlängt den jäveln du. Ja. Och Mercedes vet du. Det var bara skit i Tyskland. Jaha. Men Opel Kapitän. Det var en lyxbil. Det var en lyxbil. Inte Mercedes. Det var bara skit. Jasså. De hade Opel Kapitän för att få. Det var lyxbilar. Varför det? Ja, jag vet inte. Mercedes är fina bit. Ja, du vet en Opel sån. Det är en lyxbil. Det är sån. Mercedes är ingenting. Det är tyska bilar, så det är ingenting. De som hade en kapitän, förstår, det var lyx det. Men det är ju tysk det, ja. Opel. Nej, det är amerikanskt. Ja, det var det förut. Ja, jag vet nu. Jag vet. Nu är det tyskt, vet du. Är det det? Ja. Men det var ju med att vara amerikanskt då, jag vet. Och sen var det norrman, förstår du, Ljusdal. Hade en Ford 17M. Minns du, med ruta så här, det var en Ford 17 män, det brutade gick så här. Ja. Vad jävlar, vad så ut med den amerikanen, det biljävlarna vet du. Han var inte stor det. Nej. Då skulle han åka hem till Norge. Han ska betala i skatt för att flytta in den biljäveln. Han var en ny biljäveln, han var gammal. Det var fruktansvärt vet du. Och jag hade en biljävel, jag bytte med den, jag sa. Du behöver inte betala mycket mellan, så jag ska ha bilen hem, ska hem till Norge, sa. Jag bytte, förstår vilken jävla kalasbil jag fick vet du. Ja. Hade en gammal jävel, så han tog den. För det var ingen tull på den, han var för gammal, vet du. Ja. Det var inte mycket. Men den jävla 17M, han var ju nästan ny, han var fan. Och jag gav lite emellan på, men det vet vilken jävla kanonbil jag hade. Nej, det gick inte. Det var sån, det är sån jävla dyr skatt i Norge, förstår du, på biljävlar, vet du, inborten. Så det, vad fan, det minns jag att jag betalade mig helt. Men att de kunde stå mitt på trottoaren och bara suga då? Ja, det är så i Tyskland. Utan Reppe var det ju jävla hukarbel, vet du. Det är ju känt för fan hur länge som helst. Ja. Det är känt i Sverige hur som helst. Du bara betalar för att dra ner byxorna på dessa suga om bara. Ja. Snygga för en timme. Ja. Och jävla suga de också. Ja. Och folk som går förbi, de är så van där, vet du, de tittar inte heller. De går med barnvagn förbi och de bara går förbi bara. Ja. Det är så vanligt där utanför det där jävla hokvarteret, förstår du, för det händer allting. Ja. Jävla du, så vilket ställning. Oj, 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 oj. Det var en jävel, vet du. Var det en jävla stångkuk innan skulle ha en metkrok i fickjäveln, förstår du, han skulle dra, du vet, de är sjuk. Det är många som är sjuk, vet du. Ja. De är inte riktigt en del, vet du. Oj, oj. Det var en kärringjävel och satt upp arslet. En vi knullade så det är gratis. Ja, fy fan, vad har du för en ting i arsle då? Det var en jävel bara dit och knullade. Vad går ju man? Han knullade arsle. Så fan. Och jag stod framför, vet du. Ska du suga kuken på mig? Ja. Och suga kuken. Han knullade bak. Han sög. Och kärringen, jag var nog fan 15 år minst, tänker jag. Och var utliten i helvete, gosse. Ja. Jag kan väl få en slant, så. Ja, för fan, sa sjöman. Här har du, sa han. Han gav mig någon jävla slantare, vet du. Ja. Tjenare.